The Jinx. Hallå, The Jinx, och välkomna till bingo. Idag ska vi ha en bra bingomatt. Vi ska se vad vi ska göra. Jag har inte hunnit se någonting vad vi ska ha för någonting här. Men vi har inget trä eller sten, men vi har trä i alla fall. Vi behöver inte göra någon sån, men vi tar trä. Har vi någon lillipads? Vi har lillipadsen här. Vi kan göra en säng, vi kan göra en... Oh, raden längst ner ser ju helt fantastiskt ut. Hörrni, plocka fram kaffet. Plocka fram er chokladmjölk. Plocka fram något gott. Alltid kul att ha något bra gott när man sitter och tittar på sånt där. Jag ska ta mig en kopp kaffe i alla fall så länge. Sådär. Det var den bästa. Vi ska ha en lillipads i alla fall. Och vi har lillipads. Bam! Där. Tackar! 3 poäng. Behöver vi ha något mer? Vi kan göra en säng. Har vi djungel någonstans? Där, nej. Men. Ja, skitsamma. Vi behöver göra sten. Behöver vi ha några sådana här? Nej. Men behöver vi ha de här? Vi tar för säkerhets skull några sådana. Lillipadsen tog vi. Vi behöver ha mat. Där borta har vi... Oh! Vet ni vad? Vi behöver ha clay. Vi behöver ha clay ju. Så vi drar tillbaka hit. Här, men titta! Här! Stanna upp! Så, tack. Där, vi gör så här då. Vi gör så här. Vi gör om allting sånt. Vi gör en sån. Vi gör så. Lite enklare. Om vi gör ett sved så här. Så gör vi så. Och sen knäpper vi dem allihopa så här. Bam! Där. Så. Behöver vi ha en röd? Behöver vi ha en röd blomma? Nej. Men vi kan göra en säng nu i alla fall. Behöver vi kakao? Nej. Vi gör så. Vi gör så. Och sen gör vi så. Boink. En liten säng. Clay. Clay var det. We need some clay. Är det clay här? Den behöver vi smälta. Vi behöver ha en ko. Vi behöver ha en ko. Eller massor med ko. Så. Då sticker vi. Vi har en rad i alla fall. Eller nästan. Frågan är vilken de andra gör. Jag kan tänka mig dock att det är den alla går på. Tror du inte det? Det tror jag faktiskt. Men nu, stopp, stanna, lyssna på mig. Där. Boink, boink, boink. Så. Vi är precis vid båden. Vi har en öken. Vi har en djungel. Djungel har mat. Vi behöver ha guld, helt enkelt. Vi behöver ha guld. Och då är frågan var vi ska ta oss ner någonstans. Vi behöver ha sten med. Vi behöver ha sten. Om vi går ner här då så borde vi kunna skapa en liten pickaxe. Sådär. Och då ska vi ha stenen och då borde vi kunna göra en... Hur långt ner ska vi? Och det klias in sidan av handen här nu. Oh, jobbigt. Där. Vad ska vi ha göra för någonting? Jo, vi ska göra en ugn. Så. Och sen pillar vi oss upp med... Frågan är, satte vi ut den där uppe? Det gjorde vi, va? De här behöver vi inte ha riktigt, så vi gör en till. Vi gör så där, vi gör så. In med den där. Så. In med den. Så. Kött. Vi behöver göra oss en sån här. Vi behöver ha järn också. Om vi ska hitta guld. Torches. Så. Frågan är om vi kan hitta något kul där inne. Vi skulle ju kunna hitta mat där ju. Typ, där har vi den. Har vi något mer vi behöver koka upp? Lika bra koka all mat vi kan. För vi behöver ha den. We need the food. Men vi ska ju koka en sån här också. Kom
igen. Kom igen. Den. Så. Sen äter vi. Let's feast. Huh? Så. Vad behöver vi ha? What do we need? What do we need? Så. Tackar! Nu är det bara guldet kvar. Så att vi behöver ha kol. Vi behöver ha, har vi mer trä? Vi har inte så mycket trä, så jag tror att vi ska gå och hugga ner lite trä. Så vi har det med oss ner. Och då tar vi och försöker hitta guld. Vi behöver ha 2 guldisar. Det är allt vi behöver ha. Och varför ska vi ha trä? Jo, för att göra sticks. För att göra stegar. För att göra whatever. Vi behöver torchisar. Det är därför. Det är enda anledningen. Så många har vi. 5. Vi tar ett par till. Av 5 stycken sådana så får man ju 4 och 4 stycken. Skitsamma, jag kan inte räkna. Var det ett hål här eller? Nej. Frågan är om vi har någonstans där vi kan gå ner. Tackar. Det var precis här jag skulle gå. Här har vi kol också. Bara inte kommer ett odjur. Så boing. Vad fick vi nu för något? Torches så var det ju. Så. Går den här neråt någonting? Går den neråt? Vi behöver ha massor med sådana här. I och för sig så hittar vi på vägen ner. Misstänker jag. Så, det där får räcka. Vi har inget svärd, hörni. Vi har inget svärd. Så vi gör så. Jo, vi har ett sånt svärd. Men jag vill ha ett vanligt svärd. Mm-hmm. Inte så. Sånt svärd ska vi ha. Vad fick vi nu? Mm-hmm. Mm-hmm. Men. Om vi gör så här då. Att vi bara gräver. Nej, vänta, här går det ner. Eller? Nej, går ju inte ner den här. Ska vi gräva oss ner då? Jag tror vi gör det. Så vi har med oss den. Vi har trä. Bra, då sticker vi. Nu ska vi se. Vi behöver ha järn, vi behöver ha guld. Vi behöver ha allting egentligen. Så det enda vi behöver ha nu, det är guld. 2 stycken. Vi behöver ha 3 järn först dock. Om vi lägger den där så blir det lite enklare att gräva ner oss. Vi är på 38. 35. Vi måste ha järn. We need some iron. Yes. Yes, yes, yes. 8. Vi har järn. Kom hit då. Där har vi järn. Au. Här är järn i alla fall. Så om vi tar den här. Så. Kom hit då. Vi gör så där, sätter in den där så, och så gör vi så. Det lyser där borta, det är där med igen. Vad är mitt svärd? Så ja. Vill vi ha någonting där? Fick vi någonting av honom? Nej. Där har vi lava. Där har vi en sån, liten sunbird. Nu kom hit då. Där kan du må.
Där kan du ha. Så, då ska vi se. Då har vi tre Jennisar. Vi behöver ha en sån där. Järn. Så, boink. Där. Svärd. Vad har vi dig? Där. Tackar. Vad är guldet? Vad är mitt guld då? Har vi guld här nere? Vi är ju... Bingo! Attans! Vilken rad fick han då? GG. Så, vi drar en liten runda till. Oh yes! Hörrni, har ni druckit upp O-boyen? Har ni druckit upp ett kaffe? Hämta nytt så fall. Hämta nytt, för nu kör vi. Nu går vi mot vinst den här gången. För matchen gick ju inte riktigt. Vi skulle bara ha våra två gulder. Så hade vi vunnit. Vi hade ju byggt upp vår pickaxe. Men ja, ibland går det inte som man vill, helt enkelt. Ibland går det inte som man vill. Då ska vi se. Vad är det vi behöver ha? Vi har ju så vi kan sätta guld. Vi behöver ha en... Är det en kyckling? Vi skulle kunna... Vi kan ju faktiskt gå på den diagonala där. Så tror jag vi gör. Så det vi gör, det är att vi drar upp den. Gör en sån som vanligt. Och lite såna där. Och sen gör vi ett sked. Så. Och sen så ska vi ha... vi behöver ha en pickaxe för att få... den. Så, jag tror att det där är det vi behöver ha. Vi gör en sån här också. Så vi kan gå lite fortare. Så. Vi behöver ha kor. Och vi behöver ha en creeper. Vi behöver ha sugar canes. Se någon sugar cane. Vi skulle kunna ta de här så vi får lite mat. Sen behöver vi faktiskt hitta kor eller hästar. Så, där. Där. Nu drar vi. Nu drar vi den. Finns det kor i djungeln? Det finns en djungel där borta. Kanske. Där är djungelträ med. Där. Ser ni det? Vi behöver ha en 4, 8, 12 skinn. Sen behöver vi ha lappisen. Lappisen är den som kan bli knepigast, tror jag. Hade vi någon sugarcane här nere? Nej. Hade vi någon... Attans! Hörrni. Vi kan ju faktiskt få... järn. Hallå där! Köp blåbär. Hallå där en gång till. Så. Sätter den där. Inga... monster har jag i alla fall. Det är bra. Det är väldigt, väldigt bra. Behöver vi ha järn till någonting? Vi behöver ha... kanske till... Om vi går på den nedersta raden. Man måste alltid ha en i reserv. Så är det ju faktiskt. Så vi behöver ha 5 stycken. Då har vi det. Lite kol. Så där. Och sen de här. Så om medans vi jagar kor här nu runt omkring. Så tänkte jag att vi kokar upp lite järn helt enkelt. Så vi placerar ut dig. Gör en ugn så. Där. Sätter ugnen där. Så. In med dem. In med järn. Nu ska vi se. Nu ska vi hitta kor. Frågan är om vi kan hitta några kor. Jag tror vi får äta lite sån här. Om vi går runt den. Var vi där? Det är sant. Om vi går runt hela den här. Så kanske vi hittar kor. Och så är troligtvis den här hjärnan också klar då. För ibland finns det väldigt mycket kor runt här. Men det är bara ibland. Inte alltid. Och idag är det inte alltid, ser det ut som. Ja. Upp, se det.
det är ännu en nedgång. Mycket nedgång här. Stora är de här. Jag tror att vi får... De var inte där nere, vi var här uppe. De var klara. Då ska vi se. Vad är det vi behöver göra? Vi behöver göra en bucket. Vi behöver göra ett svärd. Så. Vi skulle faktiskt kunna göra så här med att vi gör en stege där. Och då behöver vi bara ha lapis och guld. Och frågan är om inte vi vi ska ha två såna här till. En. Två. Där ja. De två svåraste mineralerna att hitta just nu har vi. Vi har ingen mat. Whatsoever. Och det skulle jag vilja ha. Vi har kycklingar här ju. Det är ju lite mat. Så. Tackar. Ge mig ett kött. I want your meat. Mm-hmm. Där. Så. Där har vi fyra eller fem. Fyra. Jag kan inte säga R. Fyra godisar eller fem godisar. Korna får vi nog skita i. Vi skulle kunna göra... Nej, vi skiter i det nu. Här borta har vi våra grejer. Mm-hmm. Så. Och sen gör vi en pickaxe helt enkelt. Så. Och sen gör vi så. Den. Och vi skulle behöva ha mer trä. Då har vi där. Ska vi ha mer trä? För jag tänkte att vi drar oss neråt nu. Vi behöver ha trä till så vi kan få guld och lapis. Det räcker. Det borde räcka. Så. Vi har ju ingen mat, hörni. Vi har ingen mat. Vi har ingen mat. Så. Där. Den här gör vi så här. Med. Så vi får dem här. Jag vill ner nu. Och fånga lapis och den andra. Frågan är om det räcker den maten. Jag tror inte den gör det. Wow! Hallå där! Tackar! Och av dig kan vi få en bone meal. Så. Mm-hmm. Tackar. Och så käkar vi en. Vi har en matisk kvar. Har vi några sån här? Nej, vi gör så här. Torchisa, där, så. 12 torchisa, så. Då sticker vi. Där gick ju inte ner. Vi gör så här. Vi tar den här. Så. Där. Och här sticker vi ner. Mhm. Lapis. Vi ska ner en bra bit här nu. Så. Se, en, två, tre. En, två, tre. Hopp. Det här går ju fort. 10 block åt gången. Det här har jag faktiskt lärt mig av Softis. Han gör alltid så här. Mycket, mycket bättre än att pillra sig ner två steg. Går mycket, mycket fortare. Så vi får tacka honom för det. Så är det faktiskt. Vi är redan ner på level 30. Vi ska ner en bit till. För att få vårt guld. Frågan är, var har vi guldet? Lapisen är på level 11 någonstans där.
ungefär där diamanterna. Titta här. Oh yes. Oh yes. Var har vi vår ugn? Där har vi vår ugn. In med dig, in med dig. Där fick vi den. Bra. Mycket, mycket bra. Kom igen nu. Där. Tackar! Vi behöver lappis med. Lappis. Mm-hmm. Och den bör vi då hitta en nivå ner. Här. Så om vi gör en liten peekhole åt alla håll först. Innan vi gräver. Så får vi se om vi kan hitta någonting här. Nej. Så gör vi peekhole häråt. Ole, dole, dofkin, galonakoff. Vi kollar här också. Icke. Här då. Nej. Kan vi få en till? Nej. Då går vi hitåt. Så hoppas vi på det bästa. Nu är det bara en lappis vi ska ha. Redstone. Behöver vi inte ha. Men det är bara lappisen. En blå liten rubin. Också pickholes. Nej, men hördu. GG. Hördu. Vi var så nära. Vi var så nära. Hade jag grävt däråt så hade vi fått den. Garanterat. Hörrni, gillar ni avsnittet idag, glöm att trycka en tumme upp. Glöm heller att kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt som kommer imorgon. Ha det bra. Hej då.